Jag skulle vilja börja med att säga några ord om den oändliga väv av mänskliga överenskommelser som gör vår tillvaro möjlig. Ni har säkert alla tagit er hit på ett eller annat sätt. Har ni kört bil, har ni kört på höger sida, därför att det har vi kommit överens om. Den mest vardagliga aktivitet som kanske går in och handla i en affär. Man tittar sig runt, massa varor. Man bestämmer sig för någonting, man går och betalar den med pengar. Allt det här är överenskommelser som vi har gjort med människor som vi aldrig har träffat. Men som vi är överens om att detta är helt nödvändigt för att det ska kunna fungera på det sätt som vi vill. I en slags framåtrörelse. Det är en oändlig väv faktiskt av överenskommelser. I varje enkel överenskommelse. Tänk er, föreställ er en resa. Idag är det möjligt att resa runt halva jorden, säkert har många av er gjort det. Man bokar upp sig, man lämnar in sin väska, man färdas genom långt, man landar, utkommer väskan. Alltså, allt detta är möjligt därför att en enorm massa människor som vi aldrig har träffat eller kommer att träffa är överens om att detta så ska det fungera. Och detta skulle jag vilja säga är en av de grundläggande sakerna i att vara en människa. Det är det som definierar oss som människor. Vår absoluta, unika och speciella förmåga att samverka och verka tillsammans. Tittar man bakåt i historien, det är alltid klokt att göra det. Vi lever i en tid när väldigt mycket fixeras i ett nu. Men om man tittar tillbaka i historien och funderar lite grann på hur har den här affären överhuvudtaget varit möjligt. Så finns det ju numera med den här genetiken och annat sådana fantastiska möjligheter att faktiskt veta mer. Det är ju detta som handlar också om kunskapen, denna nyfikenhet som jag också skulle säga är en av de grundläggande definitionerna av en människa. Detta behov av en kollektiv expanderande kunskap. Men när det gäller människans historia så vet man ju massa saker som vi inte visste för så länge sedan. Man vet till exempel att för bara 60 000 år sedan så var det väldigt nära att människan så som vi känner den, vi har ju funnits i sådär 200 000 år, den här sorten som vi är. Den här sorten som, ja, jag är ju av manligt kön, det ser ut som det trots allt är en majoritet av män i den här salongen. Vi har små kindtänder, om ni har tänkt på det någon gång. Våra kindtänder är väldigt små. Det skiljer oss åt från närbesläktade olika andra arter. Och varför är det så? Jo, därför att vi hälsar en främling med ett leende, inte med ett hotfullt morrande. Det är det som skiljer oss från en babian. Och detta gäller ju då i första hand hannarna. Men fundera på det. Små kindtänder. För 60 000 år sedan så var den här arten på väg att faktiskt i stort sett utplånas. Det var en klimatförändring av väldigt allvarlig sort. Det blev väldigt varmt. Vi kom ju från Afrika allihopa. För 60 000 år sedan så steg temperaturen. De livsomständigheterna förändrades. En grupp sökte sig söderut. Där det blev alltså mindre hett, mindre varmt. En grupp sökte sig norrut och vandrade över det uttorkade Röda havet över på den arabiska halvön. Det här kan man alltså söka sig tillbaka genom i DNA, i spåren tillbaka i historien. Och man tror faktiskt att det var så få som bara kanske 1500 individer som lyckades med den där utvandringen. Och därifrån, från den där lilla gruppen, 1500 människor, härstammar vi alla. Därifrån kom de sen sekel för sekel att sprida sig österut, västerut, norrut. För en sådär 40 000 år sedan kom man till det som så småningom steg upp i havet och blev Skåne. Det är en svindlande och intressant tanke. Och hur var detta möjligt? Jo, tror jag faktiskt att det var möjligt just genom vår unika förmåga att samverka,
att kunna improvisera, att kommunicera. Så som jag, nu står jag och talar till er, ni förstår förhoppningsvis någorlunda vad jag säger. Det är ju helt fantastiskt vilka redskap människan har skaffat sig för att kunna samverka tillsammans. Detta är, tror jag, en av de grundläggande definitionerna av en människa. Det finns en annan. Någonstans i också historiens begynnelse så insåg vi människor, det som skulle bli vi, att våra liv är ändliga. Vi insåg med en slags drabbande tanke, för det är den när man tänker på den, att om 100 år, och det är också en annan sån mycket märklig mänsklig uppfinning som vi har kommit överens om, att mäta tiden för att kunna samverka bättre. Om 100 år är vi som sitter här till exempel alla borta. Vi finns inte. Och varför det skulle vara på det sättet kan man verkligen ägna tankar åt att fundera över. Det har också människan alltid gjort. För mig som jobbar med kultur så ser jag just kulturens alla spräckliga och fantastiska uttryck som en reflektion över det här existentiella gåtan och för er på det här sättet. Det är ju lika svindlande som någonsin att titta upp i en mörk augustihimmel. Att läsa en roman som drabbar en så mycket så att erfarenheterna som de här påhittade människorna har i sina påhittade liv blir av samma styrka som erfarenheter som man själv samlar på sig i sitt eget liv. Det är ju helt fenomenalt faktiskt. Och där ligger en annan av, tror jag, av de grundläggande mänskliga drivkrafterna. Detta att man vet om att vår tid här på jorden faktiskt är begränsad. Jag tänkte avsluta med att läsa en dikt. Den är skriven av en poet som jag är väldigt förtjust i. Han är ju död sedan länge. Han heter Gunnar Ekelöf. Den här dikten skrev han 1941. Alltså samtidigt som, så att säga, nazismens vansinne tog sig sin allra mest extrema form, när man på den här Wannsee-konferensen bestämde sig för att man inte bara skulle förtrycka och förfölja människor av judisk härkomst, man skulle dessutom förinta dem fysiskt i fabriker som man snart byggde upp. Den har ju inte alls så som god kultur och poesi och vad det nu är för någonting. Den är inte kanske direkt kopplad. Men jag tycker ändå att det är såna där, jag tycker han skriver så vackert. Och jag skulle önska att jag kunde läsa den lika vackert som jag tycker att den är skriven. Den heter En värld är varje människa. En värld är varje människa, befolkad av blinda varelser i dunkelt uppror mot jaget konungen som härskar över dem. I varje själ är 1000 själar fångna. I varje värld är 1000 världar dolda. Och dessa blinda, dessa undre världar är verkliga och levande, fast ofullgångna, så sant som jag är verklig. Och vi konungar och furstar av de 1000 möjliga inom oss är själva undersåtar, fångna själva i någon större varelse, vars jag och väsen vi lika lite fattar som vår överman sin överman. Av deras död och kärlek har våra egna känslor fått en färgton. Som när en väldig ångare passerar långt ute under horisonten där den ligger så aftonblank. Och vi vet inte om den förrän en svallvåg når oss till stranden. Först en, så ännu en och många flera som slår och brusar till dess allt har blivit som förut. Allt är ändå annorlunda. Så grips vi i skuggor av en sällsam oro när något säger oss att folk har färdats, att några av de möjliga befriats. Tack.
började för länge sedan, och när jag kom till Sverige så efter väldigt kort tag så kände jag att jag vill smälta in. Jag vill vara en av alla andra. Jag vill inte vara så synligt och jag vill vara lite hemlig. Så jag tänkte, vad ska jag göra? Jag ska färga håret, tänkte jag. Jo, det är sant. Alltså, allt jag ser här på scen idag är sant. Jag tänkte, jag ska färga håret för jag vill vara lite osynlig. Men sen tänkte jag inte mycket mer på namn och att jag inte kunde svenska och annat. Men så gav jag mig in till Åhléns och började titta. Jag hade aldrig färgat håret innan, så jag visste inte vad jag skulle köpa. Men jag tittade på de blonda hårfärgerna och jag stod där, så kom en expedit. Och jag tror, idag tror jag att det var Jeanette, alltså Torkels fru. Jag ska gå och fråga henne sen. Men så kom hon och sa, vad vill du? Så sa jag, jag vill köpa färg, hårfärg. Ja, men vad ska du färga? Jag vill blondera mitt hår. Va? Så hon, ska du blondera? Det får du inte. Så jag vill göra det. Jag säljer ingen färg till dig, lilla tjejen eller lilla gumman, sa hon. Så hon sålde ingen färg till mig. Och så gick jag och var väldigt bekymrad. Så tänkte jag, jag ska rakpermanenta mig. Det var nästa steg. Men det misslyckades jag med också. Så, men det som inte har ändrats är att jag vill fortfarande färga mitt hår. Men det är för att jag har fått så mycket vitt. Och andra människor, när man reser ut i världen, då känner man så, oh, hello, I am from Sweden, you know. You know, the country where we have allemansrätten. The all man's right. And we also have the four årstider. För det är det vi känner liksom. Wow, det är de två saker vi kommer på. Allemansrätten och de fyra årstiderna. Ni kan de fyra svenska årstiderna. Kan ni dem? Ja, visst, ni kan dem. Vårtrötthet, sommarplåga, höstdepression och vinterkräksjuka. Men du har ju också kommit hit. Och vad har du då tänkt på? Vad är? Nej, men så det jag reagerar mest på är att det är liksom aldrig någon som är nöjd med det. För man har ju alltid liksom, man tror att de andra. Så, de har så här. Och det jag funderar på när vi pratar om detta, det var liksom det här med liksom att alla tror att svarta män, ja, de har rytmen i blodet. De dansar bra. Men jag har kommit fram till att vita killar dansar minst lika bra som svarta killar. Bara de är nyktra. För det är där vi skiljs åt. Vet du. Så, vi afrikaner, vi dansar i alla sammanhang. För vi har gjort den här kopplingen för länge sedan. Musik och dans, det hör ihop. Intelligent, eller hur? Så är det hur lätt som helst. Och jag sa, har ni bröllop? Vi har dans till det. Har ni fått barn? Vi har dans till det. Är det demonstration? Vi har dans till det. Det är därför ni aldrig tas på allvar när ni ser demonstrationer från Afrika. Alla ser glada. Så, och ni bara säger, ja, de ser glada ut. Men problemet uppstår när vi flyttar hit. För vi kan inte förstå varför ni galningar spelar musik i affärerna. På Willis och Ica. Vad är det bra för? Du vet hur förvirrande det är för mig när jag går omkring där och tänker så. Oh, tomato, 1990. Jag måste kolla igen för priset. De har fram till charcuteriet bara så, har ni mögelost? Och så går ni förbi där och tänker, oh, kolla de här somalierna där, de är galna, de dansar i affärerna. Och vi tittar på er och tänker, herregud, hör de inte musiken? Yuletide carols being sung by a choir of folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe help to tots with their eyes all aglow will find it hard to sleep tonight. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh, and every mother's child.
kids from